Ni är hjärtligt välkomna. Det här är en blandning av folk från alla håll och kanter. Ända från Luleå ner till Ystad. Eller från Ystad upp till Luleå. Och mitt emellan. Jätteroligt. Vi som träffas här idag, så att ni vet, varför är ni här idag? Jo, det är så här att vi har ett löst sammansatt nätverk som har träffats sedan 2001, tror jag det. Och då har det varit folk, ofta skolledare från skolor i Sverige, som jobbat med obehöriga elever. Vi har Motala här, vi har Lidköping här, vi har Järfälla, vi har Luleå. Vi fick en väldigt bra preparandgrupp, kan vi säga, som är lätthanterlig, motiverade ungdomar, ganska lätt att jobba med. Vi valde att sätta dem i sådana klasser också. Det har vi också diskuterat nu, om vi ska göra om på något sätt. Vi hade en preparandklass, vi hade en yrkesintroduktion, en individuellt alternativ och en språkintroduktion. Eller en språkintroduktionsklass, kan jag säga. Det var vi inte, men det kan återkomma till vid flera där. Men det här visar sig att preparandklassen blev behändig och det är klart att det förekommer strul, men ja, ganska bra i alla fall. Sen har vi språkintroduktionen som är vårt största aber, kan jag säga. För där har vi Motala kommun att avta med att ta emot ensamkommande flyktingbarn. Och vi har ju ingen koll på när de kommer och hur många som kommer och så vidare. Vi vet hur många platser vi har på Ungbo, som det heter. Vi tar även emot Vadstenas ungdomar här. Så att när någon flyttar ut ur boendet så kommer det genast fylls på. Så att nu efter påsklovet så hade vi har övertalighet och annat i Motala kommun också. Så vi har en lärare som skulle sluta. Han lyckas få jobb nu. Så han fick sluta i påsklovet hos oss och sa det här löser vi. Det ordnar vi alltid på något sätt. Och det är väldigt flexibelt. Men det är väl alla lärare som jobbar inom introduktionsprogrammen. De är flexibla varelser. Vi löste det i alla fall. Men när vi kom tillbaka efter påsklovet nu så visade det att vi får 6 nya elever på språkintroduktionen. Och det är inte så himla enkelt att lösa det heller då. Så här har vi ett problem med att vi växer, vi har knappt lokaler, alltså var ska vi göra av alla till slut? Vi har inte en stor alla gånger. Så att där vet vi inte riktigt hur vi ska jobba. Det är bra fungerande klasser. Det är ofta, det är sällan andra problem än skol. Alltså de är väldigt tacksamma för att få vara i skolan. Så att på det sättet fungerar det bra. Men alltså det ökar jättemycket. Vi vet inte riktigt hur vi ska hantera det. Där har vi kommit ganska långt i tanken att flytta själva nyaste eleverna till en annan gymnasieskola och kunna ett halvår, någonting jag pratat om, vara tillsammans, inte tillsammans med SFI ska jag säga, men SFI flyttar till samma skola, så kan man åtminstone försöka hitta vinnarlägen i att komma åt rätt kompetenser, få en grund att stå på för att sen komma till oss, och då kan vi börja prata integration, för det är ju knappast det heller i dagsläget. Ja. Du nämnde 6 nu. Hur många är det totalt? På språkintroduktionen? Mm. Ja, 70 skulle jag tro nu. Och vi startade kanske med 30 höstas. Och hur många lärare? Så någonstans. Vad sa du? Och hur många lärare? Ja, där får vi ju försöka vara lite flexibla. Men vi har 4 lärare, kan vi säga. 2 som är svenska 2-utbildade. Mm. Och 2 1-7 lärare. Som ska stå för någon slags grund där. De här 4 jobbar ihop. Sen har vi ju, så fort de klarar av att gå ut och läsa något annat, så läser de ju andra klasser också. Mm. Men jag kan säga att det är 4 lärare i grunden där. Nu har vi anställt en tjej till sommaren som är, ja, vad kan hon vara? Hon har ingen lärartjänst, men vad är hon? Hon kan vara någon slags pedagogresurs, något sånt. Och hon är nästan färdig svenska 2-lärare. Mm. Så henne har vi anställt nu för att ytterligare förstärka med vuxen till där. Det så ser en reflekt. Vi har också många som kommer till vår verksamhet. Men från och med 2015, när jag fick en fråga här nu, att då måste man ju ge dem undervisning i ämnena. Mm. Och då blir det väldigt svårt. Man ser att 2 lärare som ska ge dem en grund. Mm. Mm. Har ni haft en diskussion? Nej, alltså det har vi väl egentligen, alltså utifrån att
den här grunden skulle kunna vara väldigt kort. Förr hade man SFI i 6 veckor och man hade, jag var inte med då. Men alltså någonstans där som man är, man integreras med svenska elever när man kommer till oss i alla fall. Mm. Alltså hos oss har man ju möjlighet att man läser ju alla ämnen. Sen är ju inte det så himla enkelt. Vi har många som kommer som analfabeter. Det är ett jätteproblem att jobba med. Mm. Så att, så är det ju. Mm. Nej, som jag uppfattar det är det bara att de här övriga lärarna, de ska bara undervisa i sin kompetens. Det säger ju den nya skollagen från 2015 och det försvårar ju väldigt mycket hela vår verksamhet inom introduktionsprogrammen. Att pedagogen är inte det väsentliga utan det är ämnena som är väsentliga. Jag vet inte om det är ett allmänt problem. Språkintroduktion just det. Jag har ju pratat med alla, nästan alla på telefon och sådär. Alla vill ju prata om språkintroduktion. Ja. Jag blev uppringd av någon som är här idag. Någonstans ifrån. Det var nog mig tror jag. Var det du som ringde? Ja, vad roligt. Ja, precis. Ja. Och det var ju precis samma fråga. Du har ju ringt runt till någonstans. Så man sitter nog med frågorna på sätt och det är inte så himla enkelt att läsa. Det som vi tittar på mest nu kan jag väl säga när det gäller introduktionsprogrammen i stort det är alltså hur ska vi få till en bra skolstart för våra elever? Hur ska vi ha våra klassindelningar? Alltså ska vi hålla på de här olika spåren eller spelar det någon roll när de läser sina kärnämnen var de egentligen finns? Är det bättre att ha indelade grupper som vi vet i så fall pedagogiskt, alltså fungera bättre på det här sättet? Studieplaner vi pratar mycket om, alltså studieplanerna höstas som gjordes upp på de här intervjuerna vi hade. Det kanske var tidigt har vi sagt. Det kanske är bättre att då är det en intervju rakt av och se hur ligger du till eller vem och så vidare. Och sen så får man stämma av ett tag. Det har vi har ju naturligtvis fått göra om dem i vissa fall. Vi har diskuterat mycket vilken information behöver vi ha innan eleven kommer. Det är inte så enkelt att få information. Och framförallt den information vi efterfrågar är den som vi får upptäcka själva. Och det, jag kan ju förstå svårigheten i det. Det är kanske det här med motivationsnivå och hur ser det ut egentligen. Den är inte så lätt att få med sig från början. Det får man kanske ofta att upptäcka. Och man kanske inte ska ha den med sig alla gånger heller. det var någon som sa något för att den här med resurstilldelningen skulle jag vilja ha lite av. Alltså hur ser resursfördelningen ut på introduktionsprogrammen? Är den större hos er än vad den är på övrig, inom övriga grundskolan? Eller är det så den är större? För så är det inte hos oss kan jag säga. Något vi har diskuterat mycket också är det med synliga skäl. För att inte ramla tillbaka i gamla IV. Vi har varit ganska strikta. Jag tror vi under året har tagit emot. Ja, de är inte många. Säg att 3 elever kanske. 4 som vi har tagit emot på synliga skäl. Som har fått tillåtas hoppa av ett nationellt program. Utan vi har väl istället tryckt jättemycket på att man ska vara kvar på programmet. Hitta individuella lösningar där. För att sen göra någonting till nästa höst. Det skulle också vara lite intressant att få höra lite om och hur man tänker runt det. För det är också en svår fråga tycker jag. Så. Då är det inte inpå-elever utan det är... Nej, programelever som vill hoppa av. Okay. Alltså behöriga elever kan ju tas emot på synliga skäl. Vad är då synliga skäl? För det, kan inte, det står ju inte reglerat någonstans. Någonstans får man hitta nivån där. Men jag tror man tänker väldigt olika i landet vad synliga skäl är. Så att man är väldigt frikostig och tycker att vi ska inte kasta ut våra elever utan vi ska verkligen ta hand om dem. Men kan vi inte hand om dem på ett annat sätt än att sitta i ett hav av gamla IV-elever igen? Utan man på något sätt kravspesar eller hur man nu ska tänka runt att det blir bra. Sen ska vi naturligtvis ta hand om våra elever. Lämna dem på preparand då? Nej, för där är de ju inte. Utan de är väl, det är väl ofta annat det brister i som det kanske är individuellt alternativ eller någonting. Ofta kanske kombinera med någon slags praktik för skolan, nej, har inte varit bra. Men vi har flera som har faktiskt landat på preparand för att de vill ha en behörighet till ett studieinriktat. Ja, men då är de ju obehöriga i den bemärkelsen. Men det här är kanske elever som är behöriga, de är fortfarande gått till yrkesprogram med sina 8 betyg. Ja. Men de fixar inte skolan och vad ska vi då göra av dem någonstans? Men de har fått vara kvar, sen är vi... Hjälper vi till med praktikplatser och på andra sätt hitta slinger i krokvägar för att hjälpa de här. Sen har vi något emot som heter Ung Resurs. Och det är ju alltså en samverkan mellan socialtjänst, arbetsmarknad och skola.
Och där i ligger ansvaret för det kommunala uppföljningsansvaret, eller informationsansvaret kanske heter. Så vi har ju mycket, det är ju som spindeln i det arbetet kan man säga, vi jobbar via dem alltid. De tar hand om våra ungdomar ofta som inte fixar skolan, och där kan ju även elever finnas då som har hoppat av ett gymnasieprogram naturligtvis. Men om man hoppat av ett gymnasieprogram och inte tillhör ett introduktionsprogram, så har de inga studiemedel, för de har man hoppat av. Men man tar hand om dem där. Så att det samarbetet har vi. Men alltså jag sitter med mycket frågetecken egentligen, som jag skulle vilja få lite feedback, få lite svar, få lite frågor kring och så. Jag är jättetacksam att jag fick komma hit. Jag kände bara, vilket sug. Jag kände mig ganska ensam i Motala, kan jag säga. Ja, det är precis, det är så det är. Ja, alltså, man känner sig ensam på sin ort liksom. Särskilt i Motala. Ja. Det är så skönt att ha lite östgötska. Tror du på det med IM? Är det en bra idé? Ja, det tror jag. Jag tror det är jättebra. Jag tror att det kräver lite av eleven att man får tänka till. Man får ha ett eget engagemang i vad man faktiskt vill. IV, nu har inte jag varit med så länge i IV, men alltså, jag har ju varit med om att där hoppar man av till i alla fall. När jag har varit och för bara en nationella program då. Och någonstans är det inte förpliktigande. Jag kände nu måste man mer tänka till. Och vi ställer mera frågor till eleverna. Vad vill du för någonting? Om du ska komma till oss, vad vill du med det? Så att det, jag tror på den, absolut.